ner! Barn är blind. Det var ett larm ner från stan. Ett bankrån. Musiker. Jag tycker väldigt illa om musik. Vi måste vidare, Mange. Vi måste tänka större. Och de kommer att slå till igen. Om ni ska göra det här så ska ni veta att vissa saker är olagliga. De ska straffas! De ska straffas fort! Vi kommer att rensa stan från musikerdäget! Ett konsertprogram. Med olika satser, fyra olika. Det kommer att bli ett fantastiskt verk. Hon heter Sanna Persson. Hon har suttit inne för skadegörelse. Jo, hon plågar oss alla med sina idéer. Gud, en skam för institution. Vad sa du hände Levander? Musik, Hagman. Levander blev ett rytminstrument. Ja. Sluta spela!